Tight nere i kurvan, tight nere i kurvan. 2 är nummer 15. Tony Johansson. För nummer 14, Torbjörn Pettersson. In i hålhålen. Mycket tag i täten. Mycket tag i täten. Här ligger han och mäckar med den. Och utökar sin ledning här. Tobias Bengtsson leder, tajt upp i svängen. För nummer 15, Tony Johansson. Varsågod. Alla vill vara först i svängen och nu går det här. Och på tredje platsen är Torgny Krantz. Sju poäng där, före nummer 14.